Tjena! Nu har vi fått in en riktigt kul nyhet på längdskidsfronten för dig som är lite tyngre och har svårt att hitta spann i vanliga fall. Och det är Fischer Twin Skin Pro. Längdskidor är ju en riktigt bra motionsform. Och särskilt för dig som är lite för tung för att springa, kanske har problem med knäna, då funkar längdskidor oavsett vilken kroppstyp du har. Men svårigheten är alltid att hitta ett spann. Det som händer om du är för tung för dina längdskidor är att du trycker ner hela fästzonen i snön, vilket gör att du i princip inte har något glid alls. Och då blir det skitjobbigt att åka längdskidor. Dessvärre så har inte längdskidor gjorts för tyngre personer traditionellt sett. Utan har man varit särskilt kort och tung, då har man varit tvungen att gå upp på riktigt långa skidor för att hitta rätt spann. Därför är vi jätteglada att vi fått in de här skidorna från Fischer. För de passar både dig som är kanske 160 lång och väger 85 kilo. Eller om du är 190 lång och väger 130 kilo. Nu har vi bra längdskidor för alla personer. Den här modellen heter Fischer Twin Skin Pro. Men låt inte luras av namnet, för det är inte en proffsskida utan en väldigt nybörjarvänlig skida. Och som vanligt så kan du hyra, testa och köpa den hos oss.